men jag ska berätta en historia om en man som startade sitt eget bolag efter många år som arbetstagare. Han köpte in allt som han behövde, och pengarna, de kom från en bank då. Och allting, det var frid och fröjd för herr Andersson och hans tant. Men allt som till ny, så började det rasa. Han fick skuldpapper från gång, V83 och fas av alla omkostnader som fanns. Bensin och el och verktyg, det var mer än vad han trodde. Räntor, skatt och fanns det. Han satt sent in på natten och han räknade febrilt, men fick aldrig in ett överskott efter allt hans liv. Så han vände sig till gumman och sa: "Jag går ihop, men nu sitter vi i skiten för." Gjort är gjort. Gjort är gjort, ja. Då är det svårt att ändra sig. Ja, men vi får väl se hur det går för herr Andersson. Skulderna de samlade sig större på en hög. Han försökte att ta med betalt, men ingenting som dör. Kära kund, du måste se att bensinen kostar strunt. Jag måste ta betalt för att få det att gå runt. Men ingen kan betala, är det ingen som har råd. Vi har egen skit hos fogden och någon vill nu ta vår vård. Så här bankmannet går, allting går för fort. Men bankiren ger ett kort svar: att gjort är gjort. Gjort är gjort, ja. Har man tagit fan i båten, då är det bara att börja ro. Inga undantag här inte. Så herr Andersson får gå till ett sociala. Inga mera lån han får. Ekonomin har börjat dala, och hans dröm om eget bolag, den har nu gått i stöd. Det är lätt att ta till flaskan när han söp upp sina inköp. Och frugan har nu hittat en yngre karlnamn, och alla planer på familjhus, de kom och de försvann. Så herr Andersson, han tar sitt rep och knyter sig en knop. Ingenting går nu att ångra, för gjort är gjort.